Så, första april. Det var blåsa. Men idag provar jag en ny runda som Mats Rangren har snittsatt upp. Den går längs med Svartån från Linneforsen. Vi gick av en ny sträckning upp mot Koltoppen. Koltoppet är runt där. Så ut i skogen. God, bra initiativ Mats. Jättefin runda. Tjumma med tuffa. Spanjorska får ösa på. Så viker vi av nu vid kärret alltså. Viker vi av så kommer vi via Jenny på väg hem. Ja, jätteskönt. Här slipper man undan vinden lite också. Jag ska lägga ut länken till den här kartan också. Jättebra Mats. Kanon initiativ. Initiativ. Ha bra. Hej.